Ja, det här var ju en upplevelse bara det. Det var ju som att åka bakåt i tiden. Träbänkar och diesellok och så vidare. Och så fort man lämnat Bangkok kände man hur lugnet smög sig på. Det var inte alls samma stress och trafik här inte. Man fick kommunicera på bästa möjliga sätt med händer och leende. På vägen träffade vi faktiskt en svensk och en norsk som kunde förstå det så. Ja, vi hamnade på Sam's Place. Riktigt god mat hade de här. Och här satt vi och skrev vykort. Ja, sådär med papper och penna ni vet. Ja, man kunde ju ringa också. Men då fick man knata in till stan och ringa kollekt. Som vi satt och väntade på den här telefonen. Men han kom aldrig fram. The line was busy. Hela tiden, så vi fick nog inte Bangkok om vi ville ringa. Här finns ett gäng olika vattenfall att bada i. Och längst upp vid det sjunde fallet står Eravan, den trehövdade vita elefanten och spruta vatten. Kanske lite knepigt att komma hit, men värt varenda steg. Hoppa inte på mig.